konstnärsparet Dorina Mokan och Christer Lundgren som är verksamma i Uttersberg i Västmanland är just nu aktuella med deras allra första utställning i Karlstad på galleri Mats Bergman. Det är första gången vi ställer ut överhuvudtaget i Karlstad. Så det är spännande. Mm. Och vad erbjuder ni på den här utställningen? Som vanligt en kombination av oss själva. Dorinas måleri, mina skulpturer. Och ja, du får gå runt och kolla av lite grann för att se vad det handlar om. Berätta lite grann om dina målningar, om vi börjar där. Jag jobbar med figurativt måleri. Jag har en del abstrakta inslag i mina bilder. Jag startar med en abstrakt bakgrund. Men på den här utställningen så har jag räknat 7 olika flickor, alltså som jag mött under i min vardag och ibland på mest oväntade sätt, som den rödhåriga Cornelia som jag mötte på gatan och stoppade henne för att jag fastnade för hennes fantastiska hårfärg. Och hon finns med i 2 av de här målningarna. Men det är människor och porträtt som det, inspirerar dig. Jag tycker mycket om att jobba med människan och porträtterna. Det är väldigt spännande att utforska det här ansikten och figuren. Men det ofta är också en pretext för att uttrycka någonting annat. Det är en själstillstånd egentligen som det handlar om. Eller som i den här stora målningen på utställningen. Det handlar egentligen om våren i bilden. Min hänförelse över blomningen, äppelträd, vitsippor. Också en kvinna i landskapet i bilden som är förtrollad av årstiden. Som jag blev den gången som jag gladde mig åt våren och bestämde mig för att måla den här tavlan. Ja, och Christer då, dina skulpturer, berätta lite mer om det. Vad inspirerar dig till exempel? Ja, det är väldigt olika. Jag jobbar egentligen på 2 helt olika sätt. Antingen så jobbar jag utifrån en idé. Börjar med ett fyrkantigt stycke och stenen får rättas efter det. Och det andra sättet är att jag hittar sten som ligger ute i markerna, ropar på mig när jag passerar och jag får fördelen att ta hand om dem. Och där måste vi vara sams. Stenen påverkar mig lika mycket som jag stenen, därför att det är den identitet som jag upplever i stenen som jag sen försöker att återskapa i en form som jag lägger tillbaka i stenen. Och ja. Kan vi bli sams blir det bra, kan vi inte bli sams då blir det inte bra. Så du spenderar mycket tid i naturen? Ja, det gör jag. Inte alltid för att hämta sten, men rätt som det är så är det någon som ropar på mig. Men naturen är viktig, det är den absolut. Och vi har ju fördelen att bo mitt ute i grönskan i Bergslagen, så att det är nära till. Hur kommer det sig att ni samarbetar i olika utställningar då? Det är för att vi är ett par sedan ungefär 25 år tillbaka. Och dessutom så har vi förmånen att våra saker fungerar bra tillsammans. När vi gör utställningar på det här viset med både måleri och skulptur så upplever vi att vi får bättre rum än om vi gör det var och en för sig. Så att det är bara plusvärde. Och när ni har utställningar, vad säger de besökarna? Vad tycker de? Vad säger de till er? Ja, vi är överväldigade över det senaste mottagandet. Alltså, det var, vi är bortskämda med att folk tycker om det vi gör. Men vår senaste utställning var fantastisk på det sättet att vi... De stunderna vi besökte utställningen, vi kunde se i besökarnas ögon och en del uttryckte det väldigt väl, det de kände. För att
det vi vill att folk ska känna. Det är den känslan som jag lägger in i mina verk, den ska också nå till betraktaren. Och det känner jag att vi har åstadkommit. Så det är en underbar känsla, för det handlar om kommunikation och närhet via bilden, eller det vi gör. Så att det är en enkel, rak kommunikation från en människa till en annan. Vi jobbar ju också båda två med skönhet och harmoni i det vi gör, och det är liksom grunden vi står på. Och det är viktigt för oss. Och imorgon kväll är det vernissage. Ja. Och hur känns det inför det? Första gången i Karlstad. Ja, det är alltid pirrigt, och vi tog en promenad igår. Det är en fantastiskt vacker stad. För mig, det är andra gången jag har varit här efter många år. Christer har bott här förut under rätt många år. Och han visar mig runt. Så att nu har vi sett att det är en vacker stad, och det bor säkert många vackra människor här också. Så att vi vill gärna träffa dem. Jag har ju upplevt Karlstad som boende här ett par gator ner under rätt många år. Så att jag har ju träffat både Karlstad och värmlänningar och sättet att vara här. Men aldrig på det här sättet. Så att det är nytt, det är spännande. Det är alltid spännande att komma till nya rum, till en ny lokal. Och jag har haft ett samarbete med galleriet sedan flera år, och nu var det här ett naturligt steg vidare till att göra en utställning. Så det ska bli intressant att se, att träffa publiken. Det behöver vi konstnärer, för att vi har ett sånt ensamt arbete, och det här är en välbehövlig del av vårt arbete, att komma ut och höra reaktionerna. Så. Precis. Och nu släpps ju restriktionerna snart också. Ja, och det är väl sin. Så vi är ju dessutom väldigt roade av att träffa vår publik. Det är alltid skojigt.